Visst är det en alldeles svindlande tanke att den här gården fanns för nästan 800 år sedan. Det är en av de gårdar som allra tidigast omnämns i Värmlands historia. Välkomna till Hammars säteri i Väse. Detta är dessutom en gård som genererat det viktigaste värmländska medeltida dokumentet. Ett pergamentbrev från 1268. I brevet testamenterar lagmannen Höld Stråle och hans hustru 12 gårdar, däribland Hammar, till Riseberga nunnekloster för att uppnå sina själars frälsning. Ett dokument som idag förvaras i Riksarkivets pergamentsamling, men en avfotografering finns på Värmlandsarkiv i Karlstad. Som om inte detta vore nog är Hammars säteri dessutom en av få herrgårdar i länet som är uppförd i sten med stora arkitektoniska och byggnadshistoriska värden. Därför är den sedan 1968 skyddad som byggnadsminne. På 1400-talet återgick Hammar i privat ägo och det var under släkten Vinges tid på 1500-talet som den blev frälsegård och därmed skattebefriat säteri. Under 1600-talet fanns släkten Sop här och 1624 lär Gustav II Adolf ha varit gäst på gården. Under Sops tid uppfördes en större karolinsk herrgårdsanläggning i sten, från vilken bara södra flygeln återstår. Flyglarna var dessutom sammanbundna med huvudbyggnaden och på 1743 års karta syns det tydligt att dåtida Hammar var som ett slott med borggård. Det var Johan Koltoff som 1760 uppförde den huvudbyggnad vi ser idag, troligen på den gamla grunden. Ett imponerande hus med vitputsad fasad och det för rokokon typiska mansardtaket och en frontespis med kurvig form. Andra ägarfamiljer som passerat genom århundradena är Sparre, Herlenius, Anrep och Simberg. Och det var under Simbergs tid som mycket av Hammars mark såldes av då Väses samhälle växte fram. När Hjalmar Mellqvist köpte Hammar 1939 gjordes omfattande renoveringar efter en tid av förfall. Takmålningarna vi ser idag gjordes av Karlstadkonstnären Oskar Jonsson och Hammar fick återuppleva en glansperiod. 1972 kom dagens ägare, familjen Ingemarsson, hit och de driver spannmål, skogs- och köttproduktion på 500 hektar. Familjen bor i ena flygeln. Herrgårdsbyggnaden står tom och skulle behöva omfattande restaurering för att bli beboelig. Redan i entrén slås man av det ålderdomliga. Det kraftfulla stengolvet och de djupa fönsternischerna för tankarna till en riddarborg. Ägarna under 700 år finns nedtecknade på väggarna. Salongerna är stora med 1700-talets helfranska dörrar, halvfranska bröstpaneler och originalgolv. För att inte tala om de pampiga 1700-talskakelugnarna. De står på träfötter, vilket av brandsäkerhetsskäl förbjöds år 1800. Och 1805 fanns hela 40 kakelugnar på Hammar. Idag återstår en bråkdel. En trappa upp möter stora salen i paradvåningen. Oskar Jonssons dekorationsmålningar finns fortfarande kvar. Och tänk vilka pampiga fester här måste ha hållits. Ett av sovrummen är fint i ordning sedan tidigare bed and breakfast-verksamhet. Och när man går ut ur huset kan man inte låta bli att stanna till på det som en gång var borggård och bara njuta av den praktfulla byggnad som är Hammars säteri.